Så ger ni, här har vi Butchen som är det nummer ett. Är det klart? Terje och Moira. Det var att chillet vet jag. Jag har lust att rötta med orkestern och ner i kväll. Jag har lust att rötta med balken och ner i kväll. Och det är helt säkert att vi inte färger ut att härifrån så är det Mark No Limits som färger sig buketten. Det var min favorit. Vi har ju önsken nu. Så färdar vi till att tacka för Jokon. Per. Hejen. Och Birger. Hejen, Jörgen Dorland och Jusmo. Här har vi då Fondi Jorsens föreskap frivinnare. Moira. Här är vi till oss inte så. Nåkar han sänder sig nästa fram med Jordbarn till klockan 8. Och en sjön vars på helder reisen är att sända ut i nottena. Anna vars på reisen in. Efter det så bäst att Instra Moira, Joa Fek och Finland som sommar. Och just Moira är det nu som ger klart till att spela en och en sang för det kom. Tack för Jakob! Ger så väl! Så det kanske passande att säga att Angela och ni har några tonläggerliga utbyggning så tog jag spela ut en sång som börjar i linjen om We don't need no education.
tycker